Okej, T4. Dags för en förmundring då. Jajamän. Så här på kvällskvisten. Min sämsta grin. Härligt. Kom igen nu. Får vi se en urladdning nu. Pantryt 97. Dansgolvet höger hörna i måste högtala. Kom igen nu. Bit i nu. Kom igen, Tomme. Jobbar vi på. Kom igen. Långa svep. Bra. Kom igen. Tomme. En 28 tempo. Härligt. Håller under en 28 än. Kom igen nu. Bit i nu. 200 meter kvar nu. Kom igen. Håller under en 30 än. Kom igen, Tomme. Kom igen nu. Ja. Kom igen. Bit i nu. Nu avgörs. Under 1.30 nu. Du har det. Du har det. Kom igen. Vik it nu. Kom igen, du har den. Det här fixar du. Det här fixar du. Kom igen nu. 6 drag till. 1, 2, 3, 4, 5. Kom igen. 6. Jajamän. Tjuhu. Nej. Nej. Nej, nej, nej. Nej. 3-0-3 på Grace. 1.30 på 500. 0,0. Ulfan 1.24 i början. Alltså kolla smygkaxan. Snabb kommentar innan kanon har laddat ut. Inte alls så farligt första 250 sen. Det är då. Jag har alltid kört långt i början. Det ser hårt från början. Det är bra. Det är bra.